I nästa vecka väntas EU:s ministerråd återigen diskutera och idag demonstrerade tiotusentals personer runt om i Europa. I Göteborg idag hade över 1000 personer samlats på Järntorget för att manifestera sitt missnöje. Det handlar om TTIP och CETA, frihandelsavtal mellan EU och USA och EU och Kanada som väcker kritik och just nu behandlas på toppnivå inom EU. Det här handlar om att stora multinationella företag vill ha politisk makt och det kommer de få genom de här handelsavtalen. På flera platser i Europa protesterades det, som här i Berlin där tusentals anslöt till tågen. Klubbas avtalen skulle det till exempel kunna innebära gemensamma standarder för produkter för att underlätta handel och investeringar. Förespråkarna talar om fler jobb, en gemensam marknad för miljontals konsumenter och tillväxt i Europa. Men kritikerna anser att de långtgående avtalen skulle ge företag för stort inflytande och rätt att stämma stater för uteblivna vinster. Det finns länder i världen som har blivit stämda för att de har försvårat enligt de här stora multinationella företagen för dem att sälja sina produkter. Vi människor som lever här, vi vill inte ha handelsavtal som hotar vår miljö och välfärd och jord och människor och så vidare. Förespråkarna för de här avtalen pratar ju om fler jobb och tillväxt i Europa. Är inte det godtagbara argument? Om man granskar detta, om man granskar analyserna på avtalen så ser man att tillväxten är egentligen försumbar. För den lilla osäkra delen så byter vi en stor del demokrati. Och vi ska inte börja förhandla med demokratin. Den är helig skulle jag säga.